När ett barn drabbas av cancer har läkarna traditionellt haft tre metoder för att behandla sjukdomen. Det är cytostatika, strålning och operation. Tack vare forskningen har behandlingen utvecklats så bra att numera överlever 85% av alla barn som drabbas av barncancer. Men för vissa barn fungerar det sämre. Som för Fatima. När hon var 2,5 drabbades hon av en hjärntumör. Läkarna försökte behandla med operation, strålning och cytostatika, men tumören fortsatte ändå växa. Som en sista utväg fick Fatima prova en ny skräddarsydd behandling som kallas precisionsmedicin. Och vet ni vad? Tack vare den nya behandlingen mår hon idag bättre. Och vad är precisionsmedicin då? Jo, det ska jag förklara nu. Ni har säkert sett den här grejen som innehåller all information om varje enskild människa. DNA-spiralen. När DNA skadas eller en mutation uppstår kan det bildas cancerceller. Ofta påverkar de här mutationerna den signalkedja som går mellan cellens yta och cellens kärna, alltså cellens kommunikationsväg. Mutationen gör så att det skickas iväg ett felaktigt meddelande om att det är dags att dela sig. Dela sig av bara 17. Men vänta, om den här signalkedjan inte fungerar, ja då kan inte cancern fortsätta växa. Och titta här. Här kommer precisionsmedicinen. Den riktar in sig på den här signalkedjan inne i cellen och stoppar den. Så, då var det färdigdelat. Cancern kan inte fortsätta växa. Det här låter ju toppen. Ja, verkligen. Men det man behöver komma ihåg är att den här typen av skräddarsydd behandling fortfarande är under utveckling. Hela idén med precisionsläkemedel bygger på att medicinen riktas mot en särskild mutation eller en genetisk avvikelse. Varje specifikt fel kräver alltså ett specifikt utformat läkemedel. Ja, och hur ska man få fram de här olika medicinerna då? Ja, det är det som är utmaningen. Vi känner idag till allt fler genetiska avvikelser som är kopplade till barncancer. Och tack vare internationella samarbeten så kan fler barn få tillgång till de nya precisionsläkemedlen som utvecklas. Och då kan fler barn överleva. Men så bra! Nu vet vi vad precisionsmedicin är för något. En slags skräddarsydd behandling. Det var inte så svårt. Barncancerfonden finansierar flera forskningsprojekt inom området precisionsmedicin och bidrar också till att finansiera 2 svenska kliniska prövningsenheter som arbetar för att ta fram nya behandlingar av barncancer. Tack vare internationellt samarbete har flera svenska barn fått framgångsrik behandling med precisionsmediciner.